Dunk. Dunk. Blodet droppar. Blodet droppar. Blodet rinner. Shh. Vad var det? Han vänder sig om och ser sin kompis utan huvud. Nej! Berätta lite till. Kan inte du visa lite? Visa vadå? Din där nere. Min vadå där nere? Din. Nej. Kom igen då. Visa själv. Annars berättar jag om den. Bandspelaren. Sluta då, visa dig snopp då. Kom igen då, visa. När du filmuttar. Sluta då, lägg av. Fiskfilé. Nej. Fegis, du vågar inte. Du vågar inte heller, visa då.